You look like a queen, baby. I feel like a queen. Yeah. Gå lite närmare bakgrunden så här. Jag tror att det kanske är bakgrunden. Kanske takljusen måste släcka upp. Få borrljus då va? Som sagt, Maja älskar bli foton. Maja. Diskokulan. Va? Är det det? Du har slagskulden. Jag kom fram lite grann för att säga. Vad ska den där då? Den till. Det är skruv. Testing igen. Okej, testing igen. Där. Thank you.